Ja, men hallå där! Känn er hjärtligt välkomna till ytterligare ett avsnitt av Vinnarcirkeln här på rekatochklart.com och fan-tv på YouTube. Denna veckan så befinner vi oss på kanske Sveriges bästa, eller vackraste i alla fall, travbana i Årjäng. Det är Årjängs stora sprinterlopp, Stefan, att se fram emot. Och det kommer ju framåt V757, Årjäng som är en härlig sommarbana. Ja, det är det verkligen. Det här ska bli spännande faktiskt. Det är väl kanske, vi har ju pratat om att vi har haft en ganska hög kvalitet på det sportsliga rakt över de här senaste veckorna. Men kanske att det har blivit en liten dipp nu, men inte att förunna dock gulddivisionen som går som avdelning 7. Det är ju riktigt fina hästar med där. Ja, det får vi ju se flertalet Elitloppshästar med, bland annat då Hail Mary givetvis, men även Ben Gurion Jet och så Decision Maker där också. Det är ett spännande lopp som vi kommer ta del av lite senare här i programmet. Men vi inleder väl med V751 och det är ju ett kort lopp då, bronsdivisionen i den svenska travligan. Och vi går ut stenhårt här, Stefan, på vårat system och spikar Daniel Redéns In Love Meras. Det ser väl upplagt ut för tidig ledning och slut, va? Ja, med tanke på att Redén också sitter på leken med innerspårets ett Mahala som också är väldigt, väldigt startsnabb och troligtvis håller ledningen här. Men sen är ju våran analys av loppet att In Love Meras få ta över ganska snabbt, för den kan ju också öppna riktigt, riktigt snabbt och att Örjan sitter där i ledningen innan 500 meter körda och då känns ju loppet både låst med favoriten i ledningen och Mahala i rygg och sen också känns det över. Ja, det här är ju en herre som har haft rätt så tråkiga utgångslägen här på slutet. Den har gjort fyra starter, det har varit i stenhård konkurrens och haft dåliga utgångslägen och nu äntligen då ett framspår. Så det är väl egentligen inget snack om saken här. Om vi ska nämna någon annan så är det väl stallkamraten då nummer ett, Mahala, som har haft en fin utveckling här i fjol och även liksom gjort det helt okej i år. Och sen fem Arbo Brodda som jag kan tänkas lyfta fram. För det här är ju återigen en mer som har tjänat lite mer då än vad man egentligen får göra i bronsdivisionen, Marabou Brodda. Där bakom är det väl inte så många som höjer sig. Make It Charmer har varit i form men dåligt spår. Ja, men det är väl som du säger, det är några hästar som kanske sticker ut lite mer. Vi har en väldigt svårbedömd häst från Gocciadoro Stall i Life Itself som också har ett ganska iskallt läge. Den vann ju i Finland men blev nedflyttad en placering som fick nöja sig med en andra plats även om den var först i mål. Svårbedömd och det är ju faktiskt inte ofta vi ser när Gocciadoro selar ut en häst på rikstoton att han har en häst som står i typ under 3% som det är när vi spelar in här idag torsdag. Så, men det ska mycket till. En annan häst i form, det är ju Gatling, men den vinner ju väldigt sällan. Men den tar ju väldigt ofta bra placeringar. Den kommer från med tre raka andra platser. Men kommer ju troligtvis inte komma till där från sjätte. Den är ju inte tillräckligt startsnabb för att ta sig till tät. Känslan är ju i alla fall att den är Life Itself, att den kommer göra ett rätt så bra lopp. Men sen att det räcker till seger är det ganska långt fram till, men kanske att man kan ha ett bra platsspel i den. Absolut, och liksom procenten nu, det är ju egentligen alldeles för lågt, för jag menar, den är ju inte, den ska ju vara, jag skulle ju säga att man ska kanske lyfta in den där som kanske fjärde, femte häst bakom 4-1-5. Och sen är det ju den och Make It Charmer och Gatling kanske då som vi pratar om. Men vi hamnar in spiken direkt i V751 i alla fall då i nummer 4 In Love Meras. Och för er som vill gardera då så är det nummer 1 Mahala, stallkamraten till våran vinnare och Thomas Uberg då nummer 5. Marabou Brodda, men inga krusiduller från start. Nej, det hoppas vi inte. V752 då.
Där har vi ju förra veckans på V75 stora snackis i nummer 12, Eminent Kronos, som var anmäld barfota runt om då för första gången, men blev ju överkörd från start. Det var Björn Goop som kom ner från ett springspår och klippte fram benen rätt så var det över den dagen för Eminent Kronos. Ja, det blev inte mycket till lopp för Untersteiners häst där förra veckan. Den var ju hårt spelad, stängde 2.19 på Totton och kommer ut igen då vecka, vilket tyder på, ja, han var ju väldigt uppåt Johan både inför loppet så att det är klart att han vet vad han har i den här hästen och den blir ju favorit med rätta igen, men 12:e spår är ju inte det bästa, det vet vi ju. Den ska runda och det räcker med lite strul på vägen bara. Dessutom så får vi ju ta med oss, jag menar, den är inte helt travsäker heller. Så det krävs inte mycket för att den ska komma bort, men i normal författning och om allting klaffar, då vinner ju Eminent Kronos det här loppet, det tror jag. Så känslan jag får av det här loppet när man liksom lägger en första blick över det är att det är ett ganska svagt klass 2 lopp det här, som ju är lägsta divisionen på i Svenska Travligan. Ja. Om det inte strular allt för mycket för honom så ska han ju ha toppchans, men där ser vi ju procenten också, de kommer bli rätt så höga i känslan. Ja, det kommer det bli som du säger, det är ett väldigt blekt klass 2 lopp den här veckan och det är svårt att hitta några riktiga motbud egentligen. Har du någon? Ja, vi gör väl ett försök ändå med tanke på att den har på 12 så plockar vi också med nummer 11, Emir, som har ju en riktigt fin form. Den var ju trea bakom Maroon Day senast och jag tycker att den har mött, ja, det är precis som Eminent Kronos, men den har ju mött bättre hästar än vad den möter idag. Och som sagt, en häst i riktigt, riktigt fin form och den har troligtvis också gått framåt efter senaste loppet. Går väl med lätta aluminiumskor här. Är snacket från tränare Thomas Pettersson och Stefan Persson i sulken. Men den här hästen är ju väldigt tidig om man garderar. Mm. Och så fyller vi väl på med ytterligare två hästar. Det är nummer 2, OM Keep On Running. Och nummer 6 då, Wilma Weenie. Nästan till hemmahästen. Körs av en hemmakusk i alla fall i Christian Lindberg. Men är tränad på Åmålstravet där. Spetsstriden, då är det väl de här två som kan liksom, någon av dem som kan öppna. Ja, känslan är ju det att Jorma kommer försöka skicka iväg och vi ska ju säga det, om Keep On Running är ju, när vi spelar in det, är ju andrahandsfavoriten nu och det är den väl troligtvis, ja, den kommer med 2 raka segrar, absolut, och då har den gått bakifrån och spurtat sig till seger. Nu är väl tanken att man kanske vill köra lite mer offensivt. Från start är väl ettan, Vicious är väl den som är absolut snabbast, men den ska ju inte köras i ledningen. Så att det är väl inte omöjligt att det är Jorma som sitter tidigt i tät, kanske med ett försök från Wilma Weenie då, men den ska väl också gå på rulle och för att vara bäst. Den har ju i alla fall en väldigt fin form, Wilma Weenie, men OM Keep On Running är väl den kanske som man sätter före när vi sträcker båda de två. Mm. Och noterbart där bakom är väl att BT Svenko nu ska gå barfota runt om. Och det här är ju en häst som är med långt fram ofta i loppen. Har ju varit bland de 3 främsta i hälften av sina 20 starter. Mm. Men att vinna kanske blir tufft, men ja, på platsen där bakom kanske. Ja, Magnus Jakobsson kan ju verkligen ställa till det ibland, men det, ja, intressant det med första barfota runt om, jättefint och jättespännande på den hästen, men tittar man sen lite grann hur den gick på Vaggeryd, den var ju klart mindre spelad då när det mötte Emir då bland annat. Och var ju en bit efter också. Ja. Den var längd i alla fall. Men 4 hästar då i den andra avdelningen, 2
Om Keep On Running 6, Vilma Winnie 11, Emir och så 12, Eminent Kronos då. Där vi kan säga att Eminent Kronos ändå kan vara någon form av utgångshäst om man väljer att spela ett reducerat system. Ja, absolut. Ja, tredje avdelningen då. Då är vi framme vid silverdivisionen, den näst högsta divisionen i den svenska travligan. Och här har vi ett par fina hästar som har varit igång lite grann nu. Favorit ser väl nummer 7 HC's Crazy Horse ut att bli då efter finalsegern i den senaste starten där han vann ganska så enkelt i slut efter en bra avslutning. Ja, det är en riktigt vass avslutning där som gjorde att den kunde sticka dit nosen först, och den såg ju verkligen fin ut då, HC's Crazy Horse. Så formen på topp, men får Erik Adelsson i sulken nu. Det här är ju lite intressant också. Det här är ju faktiskt ett voltstartslopp, ska man inte glömma, i silverdivisionen. Det är inte så jäkla ofta vi får stifta bekantskap med det, att, utan det är oftast auto i silver. Men här är en utskriven för voltstart, och Erik Adelsson upp på HC's Crazy Horse springspår för första gången också på den här hästen. Vi vet inte hur snabbt den kan öppna. Det är ju en av Sveriges startsnabbaste kuskar, eller i alla fall har varit under många år, Erik Adelsson. Sen har vi en faktor också som kan bli loppavgörande om man, vilken sorts taktik han väljer. Det är Thomas Uberg med egen tränare Stensson från ett innerspår som är väldigt snabb ut. Mm. Men han kör väl inte i ledningen här i silverdivisionen, tror du det? Nej, jag har svårt att se det. Det är ingenting som jag har räknat med att den kommer göra. Och det ska väl, då ska det väl strula lite då kanske för några av de mer betrodda hästarna som startar längre ut. Så att det är ingen som kommer fram direkt kanske. Det skulle vara det då, att han känner att ja, men nu det var ingen häst som kom så tidigt som jag hade tänkt, och nu har det gått 500 meter. Jag tycker jag sitter här lugn i ledningen, då kanske han väljer att köra. För den är ju bäst i spets, känns det som, Stensson. Men jag tror inte att utgångstesen är ju att han släpper i alla fall. En häst du lyfter fram i just V17-finalen där som HC's Crazy Horse vann senast, nummer 6 Parveny. Bra startspår här, men kan den hålla ut? Och så Crazy Horse. Ja, det är ju det i den här klassen också med hästarna. Man får leta lite för att hitta voltstartslopp med dem. Så det sker ju inte så ofta. Det var väl på Åmål i alla fall som Parveny gick ett voltstartslopp för 3 starter sen. Och då vann den ju. Man ska svårbedömt där med startmomentet på Åmål som är en 800 meters ban. Och det är så mycket tajtare att vända runt på där. Så det är svårt att ta med det och försöka väga in i ett nu på en 1000 meters bana kanske. Men absolut, den är ju startsnabb normalt sett i autostart, så att här laddas den allt vad som går från spår 6, och skulle den komma till ledningen så blir den nog svårslagen, för form har den. Tyckte att den strulade lite senast, fick en sen lucka och gjorde ett ganska bra upplopp som 4. Jag följde ju den väldigt noga eftersom jag satt kvar på V75 och hade två hästar i det loppet, och det var bland annat Parveny. Så att den följde jag noga där i just det loppet. Men En bra procent på den här hästen. Det är strax under 16% just nu, och det tycker jag ju är taget alla dagar. Noterbart här är ju faktiskt 5% om jag ser rätt här på nummer 11, Jicken. Daniel hästar börjar ju komma allt mer och mer nu här, tycker jag, med fina resultat. Och den här var ju visserligen ute mot ett väldigt enkelt sällskap sist, men jag gillar ju det här. Även om de möter enkelt motstånd, det här intrycket hästarna har över mål. Och det var riktigt, riktigt fint.
Ja, vi fick se Bengan göra en jättefin prestation på V86 på Solänget här i veckan. Och Gicken är ju liksom inte sämre än Bengan. Det här är ju en jättehög kapacitet. Samma årskull där. Ja, precis. Och det är en jättehög kapacitet på den här hästen. Och får inte glömma att den var favorit här i maj på Umeåker var det väl, va? Då hade den skått 5, då galopperade den. Magnus körde, stod i 2.40 då på V75. Den har ju lite taskig rad. Den har ju faktiskt aldrig vunnit på V75 än, den här hästen. Men alltså, får man 5%, jag menar, det kan ju inte stämma. Den ska ju upp. Ja, det måste ju stiga och bli någon form av drag för många. Det här tror jag i alla fall. Ja, jag tror inte att Örjan är rädd för att köra fram utvändigt ledaren här tidigt. Ja, men det blir ett offensivt upplägg, tänkte du. Ja. Ja, exakt. Ja, men det tror jag också är den chansen för Gicken, om det inte blir tillräckligt högt tempo. Vi har ytterligare två hästar på systemet. Innan du får ta din häst, Stefan, så lägger jag till min häst. Det är nummer 9, Dacovo Mail, Alessandro Goccia Dorio, som har visat upp sig på svensk mark tidigare och varit rätt så fin. Var ju fin också i värmningen senast i Sverige-comebacken, men då det är det lite överforcering från start ifrån Alessandro Goccia Dorio, och då slog han på en galopp där ju kort efter start. Nu gör man ju lite ändringar här i att låta han springa barfota fram, bara att man sätter på ett par bakskor så han inte ska slira med bakaktionen där som man kanske gjorde sist då. Och han var ju faktiskt hårt betrodd, han var ju väl favorit eller andrahandsfavorit sist, och nu är han också då under 10% den här gången. Och det här är också en häst som vet hur man vinner lopp och tål att göra en hel del jobb själv. Så Goccia Dorio i skrällkusk så här långt denna veckan. Ja, inte så betrodd även i det här loppet. Så, nej, men det är såklart att den har en bra chans. Om en, det ska inte vara något problem heller att den ska klara våldstart. Och jag lyfter ju fram nummer 3, Night Art, som jag har följt ett tag också. Och som jag tycker har jobbat sig upp till så när toppform, och det här är också en väldigt fin häst som också kommer från Daniel Wäjerstens stall. Det blir troligtvis skor bak för den här gången, men det är ju van att gå med. Den gick ju barfota runt om senast då när det var Horses Crazy Horse som vann just det loppet. Kom ju aldrig riktigt in i det loppet heller, va? Nej, det blev vida spår där, och han hade ju spår 11 då i utgångsposition, så att det blir ett bättre läge här, och den kan öppna helt okej faktiskt i voltstart av vad vi har sett, men är ju bäst med ett lopp, ett rygglopp där den, så att, men jag tycker att den har byggt upp den här för att snart ta en seger här eller seger på V75. Ja, med en bra start kanske det är han som får överta ledningen. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Men 5 hästar då i den tredje avdelningen. 3 Night Art, 6 Parveni, 7 Horses Crazy Horse, 9 Dacovo Mail och 11 Gicken. Gicken, som sagt, till den procenten varnar vi extra mycket för. V75-4. Där har vi ett lurigt lopp. Det är kallblodslopp denna veckan. Ja, det här... Och jag blir tyst. Ja, och dessutom för ston lägst 100 000. Det är ju final i dubbelkuppen det här. Och, 200 000 i första pris. Och fina pengar. Här skulle man ju kunna nästan köra kasta pil för att hitta sin vinnare. Det här är oerhört öppet lopp. Och ska man tänka lite speltaktiskt då, så ska man väl försöka gå kort, för här lär ju många sträcka på. Det är ett
det är ett lopp som ja, det kan bli kostsamt. Men vi har råd, ska vi ju säga, att ta med lite hästar. Så att vi sträcker väl nästan halva fältet, lite mer än halva fältet faktiskt. Ja, om man skulle hitta en spik här så sitter man ju väldigt bra på det, känner jag. Ja, och här tror jag att dels är det viktigt att sitta och lyssna på senaste informationen som kommer ut här närmare helgen och framförallt på tävlingsdagen. Och sen något som jag själv lägger väldigt stor vikt vid på Kalbro, det är att titta på värmningar här och se om man kan hitta någonting bra, för att här kan man faktiskt få ganska fina intryck på vissa hästar. Lite då och då. Favorit blir ju från Norge då nummer 10 Kristina K. Det är en rutinerad kusk i Vidar Hoop. Och om man läser då intervjun här med Kristina K, för det senaste loppet är svårt att hitta i lopparkivet för oss, för det finns inte där. Nej. Men då hittar hon faktiskt tvåa då bakom en häst som heter Princess Ness Chu. Och den påstår alltså tränare i Killingmo kanske är det bästa kallblodstået i hela Norge. Mm. Och det är ganska stora ord. Ja, det är det. Hon var tvåa bakom en sådan häst, så då borde det innebära att hon går ner rätt ordentligt i klass till den här gången. Mm. För att hon var ju även bra som tvåa i kvalificeringen till det här loppet, och hon satt rätt så långt bak och fick attackera under slutvarvet ganska så vida spår. Så formen på Kristina K känns ju rätt bra för dagen. Ja, det gör den. Den har dock, eller hon har dock inte vunnit på ganska lång tid. Jag tror det var oktober 2023. Ingen seger på 7-8 i år. Nej. Men det är många fina placeringar. Så ja, och man är ju ändå väldigt hårt betrodd också, ska man tänka, hela tiden. Så att, ja. Sen, alltså om jag behöver lyfta fram någon som jag la till här på vårat system, det var ju nummer 13, Etel då. Det är en häst som är jämn och säker, och hon vet ju verkligen hur det är att vinna lopp. Hon har ju vunnit nästan till en tredjedel av sina 30 starter, och i år har hon, ja men det är bara att kolla, 10 starter och så 7 pallplaceringar då, varav 3 segrar. Så det här är ju en tjej som är väldigt långt framme väldigt ofta. Mm. Och gjorde det ju bra senast, avslutar oftast väldigt, väldigt bra. Kanske sitter lite långt bak stundtals i fälten. Och näst senast utvändigt ledaren den sista 1400. Och senast då slog hon på en galopp och tappade lite mark på det. Så det känns som att hon behöver... hon har haft lite stolphut så att säga, stundtals. Ja, och det var väl... i det loppet som Farmens Riska vann, som hon var 3 mål där, va? Etel. Och Farmens Riska har vi ju med även här. Och det är Mats i ljuset som kör för andra gången på rad. Och han har fin statistik. Han har en seger och en andra plats de gångerna han har suttit upp bakom Jan-Ove Olssons kallblodsto här. Och... Jag tycker den ska vara betrodd med rätta. Det är en häst som blir bättre och bättre, och det är bra fart i den här Farmens Riska. Så att den tycker jag man ska sträcka ganska tidigt om man är på garderingshumör i det här loppet. Sen har vi ett par hästar på startvolten också. Även där norska hästar, och då är det väl, ja... Alltså, nu kollar jag procenten här. Sjölifri, det är alltså bara på 5% där det är anmält barfota runt om. Ja, exakt. Det är väl... den här hästen tror jag kommer bli ganska mycket skrik på framåt lördagen. Det första barfota runt om, och kusken och tränaren då, Björn Steinsett, är väldigt uppåt på hästen. Den hästen också kan öppna ganska snabbt, men den är klart bäst när den får gå på rulle och kan avsluta sylvast, för den är riktigt vass på speed för att vara ett kallblod. Så får vi en snabb start till ledningen och spets till
Kanske Steinsets andra häst i loppet då, som är Lyckse Prinsessa som Ole Johan Öster kör. Den är ju lite strulig i voltstart, men den tål att göra jobbet och den har ju också riktigt fin form. Han tycker väl själv, som jag förstod, att det liksom skiljer inte mycket mellan de här hästarna, men då är Lyckse Prinsessa mer än dubbelt så mycket spelad så här långt i alla fall. Noterbart angående spetsstriden, det är att tränaren här till nummer 7 Skanetor, en annan norsk häst, vill att kusken ska köra ett så jämnt och hårt tempo som möjligt, antingen dödens eller ledningen. Mm. Och den är sträckad på 2%. Ja. Och det också känns som ganska bortglömd. Lät ju väldigt uppåt på den också, så att det måste vi ju ha med oss, och den, då sträckar vi den givetvis. Mm. Vi har ju som sagt ett öppet lopp och vi sträckar ju på lite här. Utöver de vi har nämnt så kan vi nämna också Madeleine R. Carl-Johan Jeppsson vill man ju alltid ha med på en kupong när det är kallblodslopp, och han kör nummer 5 Madeleine R. Hon kommer ju med 2 raka segrar, så formen sitter ju där, och slog ju även Sjölefri då näst senast. Ja, precis. Och en annan Kalbots kung att köra är Ulf Olsson, och han sitter upp bakom 11 Hulte Alva som är en riktigt stark häst också och tål att göra jobb. Som sagt, läget är ju inte det bästa, men den här hästen är troligtvis långt fram om den inte tappar för mycket från start. Och jag sitter och funderar här nu, Hulte Alva, vad hette den som skrällvann förra året? Jag har för mig att det är samma tränare i alla fall. Ja, det var väl Hulte Annika, var det inte det? Hulte Annika, så var det ja. Det var inte Hulte Alva, utan det var Hulte Annika, men samma tränare i alla fall. Ja. Ska det vara i Leif Jonsson, så han vet ju hur man ställer i ordning till det här loppet. Och 2 raka segrar, och hon har besegrat mitt drag Etel vid båda tillfällena, men samtidigt är hon sträckat på 14% också, så det är väl ja, inte så jättehet procent. Nej, ja, i alla fall. Nej. Men 8 hästarna är vi oss med då. Ja, det blev dyrt till slut. Ja, 3 Lyckig Prinsessa, 5 Madeleine R, 6 Sjölig Frid, 7 Skane Tora, 10 Kristina K. Så hade vi då 11 Hulte Alva, 13 Etel och 14 Farmens Riska där då, som vi sträckade den fjärde avdelningen. I den femte avdelningen då, där har vi en häst som har imponerat på slutet. Här är den näst lägsta klassen i STL. Det är klass 1 som gäller, och det är autostart och 2140 meter. Nektar och Kang är skyhög favorit just nu, men favorit ska han definitivt vara, för han har imponerat på slutet. Ja, det ska den vara. Den har 2 raka och har vunnit enkelt från spets och sett väldigt fin ut också. Och har ju 4 av sina 5 segrar har han tagit just från ledningen. Och det är väl det som är tesen även i det här loppet, att han sitter tidigt i ledningen. Men vi hoppas ju att det blir lite körning och att den kanske får svar och att någon annan vill köra i spets istället, så att det får jobbas lite, och då är han ju sårbar, och till den här procenten skulle jag inte spika den här resten i alla fall. Jag är inte så säker på att han når ledningen på egen hand. Nej, det gör han nog inte. Så snabb är inte hästen. Det tror jag inte, utan nej, det är ju mer att den kanske får överta. Senast, och sen är det ju då invändigt där nummer 1 Freako, men där säger ju tränaren Roger Wahlman att ledningen inte är aktuellt. Mm. Samtidigt så säger Thomas Uber då också med Rustico, om det är någon jag ska vinna med här på lördag, så är det väl just den, och den går ju rätt så bra i ledningen. Mm. Det här är ju ett lopp där vi garderar på även här rätt så ordentligt. General Job är näst, jag gillar 11%. Just nu, det här är ju en riktigt, riktigt, riktigt bra fransman, tränare av italienare då i Gennaro Casillo. Den har ju varit ett tag på svensk mark här nu, och
har ju imponerat. Inte varit utanför prispallen på fyra starter i år i Sverige. Mm. Och var ju bra sist också. Även om han blev nedspidad då och åkte dit precis på mållinjen. Och har ju väldigt god styrka också. Jag tycker att det här är första hästen General Job. Så som den har sett ut. Ja, och då är den ju spännande till den här procenten. Så, och det får vi ju hålla lite utkik för inför lördagen också. Hur mycket den kommer trenda. Och om också rapporterna från stallet när det börjar närma sig tävling. Men jag håller med dig där, Kristoffer. Det känns spännande, för det här är också ett lopp annars som... Ja, vill man gå emot den stora favoriten här, då är ju riktigt, riktigt roligt streck på General Job och kanske faktiskt till och med en chanspik, om man säger så, i den här klassen. Mm. Det är ju V5 här också. När man har missat i V72 eller 1 så kan man spela V5 ju från V75-3, och det här är den tredje avdelningen, så jag kanske spikar General Job, vi får se. På min V5a i så fall. Men drag behöver vi det här loppet då, Stefan, eftersom att vi garderade så mycket. Ja, men jag har två stycken här som är väldigt lite spelat. Och det blir ju så eftersom Björns häst sticker ut så mycket på sträcken, så blir det inte så mycket över på de andra. Men Sultan C, där vi får Oskar Jandersson är tillbaka nu efter sin skada. Han är tillbaka i sulken och sett upp sig själv på sin häst här, där han har körts väldigt bra av Mats Ljuse och Magnus Ljuse och även Jeppsson senast. En häst som börjar närma sig formen faktiskt, och den här kan öppna ganska bra, och det låter som att den är intresserad av att Oskar är intresserad av att köra i ledningen om den kommer dit. Den är också kvar i klassen, var med, den hade ju iskallt läge i finalen senast då, gjorde ett helt okej lopp. Hästen kändes fin enligt Jeppsson i alla fall. Gick bra över mål, men oplacerad och kvar i klass. Ja, bra spår, Sultan C till lite drygt 3% från vinnarspåret på 5. Den tar vi tidigt. Och sen lyfter vi också Cash Forever, och det är ju väldigt kapabel häst. Ja, den här är ju strulig också. Ja, strulig häst, men vinner ju nästan alltid, ja, nästan alltid ska jag säga, men går den felfritt, ja då är den ju riktigt, riktigt bra. Den här har ju sjukt hög kapacitet, men den älskar ju att strula till det. Klarar den bara starten, så tror jag att vi får se en riktigt bra prestation. Den här är under 3%. En häst som har den vunnit? Alltså den har väl ändå den har 3 segrar på 9 starter i år. Den har 8 segrar på 27 starter. Så det är ju, vi ser ju att det här är en kapabel häst. Den har ganska konstig lutning om man tittar. Den har startat 27 gånger i sitt liv. 8 segrar. En andra och en tredje, så det är lite grann att... Det är allt eller inget är det. Det är allt eller inget på den här. Noterbart är också att Sparky's Dream och Anders Eriksson är sträckade på 4%. Det här är ju en häst som har härdats en hel del på V75 och gjort det bra då. Och ju bra, liksom kördes väl inte riktigt för fullt sist heller från ett dåligt utgångsläge och var femma i mål. Och innan dess, 3 starter sen, så var den ju i tvåa på V75 och fick ju gå i dödens då sista varvet, utvänd ledaren och göra grovjobbet och höll trots det bra. Väldigt konstigt tycker jag att den här hästen inte har vunnit loppen i år på 5 starter. Ja. För hon vann ändå 4 lopp i fjol på 11, så det här är ju en bra häst. Ja, det är det. Och nu har det startspår. Ja, men det är ju livsfarligt att lämna en häst. Det är ju lätt för oss spelare att glömma hur det har sett ut tidigare, men jag tycker att man måste lägga lite vikt och tid att kika hur hästar har varit spelade i tidigare lopp. Jag menar, den här vet vi ju, den har varit ute i V75 och den har ju varit betrodd i stort sett hela tiden. Jag menar, nu var den ute i finalen senast och hade ett väldigt svårt spår, så att det är klart att då och mötte hårda hästar. Det här är ju mycket enklare. Den är kvar i klassen också.
Får smyga med lite nu och kan ju avsluta bra. Nej, den här är ju också helt bortglömd med tanke på att vi nu väljer att gå emot stora favoriten Ettar och Kan i det här loppet. Så Sparky Stream är ju jätterolig och jättebra för den här klassen. Ja, den ska med, definitivt. Och sen har vi ytterligare tre skrällar vi tar med också då. Det är ju nummer 4, Steady One från Jörgen Westholmstall, som kommer med 2 raka segrar. Det är en riktig smällkaramell till 2%. Mm. Och sen är det ju också nummer 8, Global D1. 1%. Tråkigt spår givetvis, men ja, Magnus Ljus vill man inte missa V75 på. Nej. Man kör åt brorsan. Det här är en häst som ändå har 2 segrar i raden på sina 5 senaste. Så den är inte helt oäven. Och sen då ska Janderssons andra häst, ska man kalla det så? Ja, även om man tycker att hästen, de är ganska likvärdiga. Men spåret är ju mycket sämre för nummer 10, Picobello. Mm. Men stark är den i alla fall. Och har gått bra på slutet även den. Mm. Och stått rätt så fina hästar. Slog ju Knut Rapid senast bland annat. Så 10 hästar här då. 1 till och med 10. Så steker vi nummer 11 Max Olander och nummer 12 Pontiac helt. 2 stycken hemmahästar tar vi bort i det här loppet. Ja, Pontiac som dessutom har siktats hit och är väl första bike på den dessutom. Men vi får inte råd med alla den här gången. Men för er som har råd då kanske, då skulle jag säga, vill man inte ha Nektar och Kan, man kan ta alla i det här loppet och hoppas på skräll. Vi tar hästarna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i alla fall. Totalt 10 hästar i den femte avdelningen innan vi vänder blad. Och då har vi inte mycket rader kvar att jobba med, Stefan. Och då spikar vi den sjätte avdelningen. Och den här hästen, den spelade jag under Elitloppshelgen och var väldigt imponerad av i italienska nummer 8, Dana Ek. Stenkross i lärlingsliten på Elitloppssöndagen senast. Ja, det var ju... Var inte det också lite av ett skrik där på den dagen? Hörde jag i alla fall i efterhand. Jag spelade själv inte i det här loppet, men jag för mig att det var någon som lämnade klartecken där på Dana Ek att den bara skulle vinna. Kanske var du, Kristoffer. Nej, men det var bra rapporter i alla fall från stallet redan tidigt på veckan. Och, ja. Alltså, hon var ju inte bara bra. Det gick ju fort också. Ja. Hon vinner ändå på 0-9-8. Där, visst, man ska inte stirra sig blind på de tiderna som var den helgen, för de var ju, alltså, tiderna var ju vråldopade nästan, men intrycket, insatsen var fenomenalt. Ja, nej, men det är en spårtrappa där också då i diamantstoet, och jag tror nu är det den nedstuken ett spår eftersom nummer 7 är struken, va? Så har vi nummer 7 Himalaya Sisu. Ja. Så att det blir spår 7 utgång för Dana Ek som nog dundrar fram, och beroende lite på hur Oskar Kylinblom vill göra med Jonas Rose, som väl var rätt svag senast. Han var ju sjuk. Så dessutom sjuk, det stämmer. Det här är ju nästan som har varit hur bra som helst. Ja. Men vill han köra i ledningen med den och han känner att ja, men hästen är tillbaka, då kommer han ju troligtvis svara. Men jag menar, det är stor skillnad på Dana Ek och Jonas Rose i kapacitet. Det känns så i alla fall, men man vet ju aldrig med Oskar Kylinblom. Han är väldigt opolitlig när det kommer till taktiska. Jag tycker att han ibland är ganska vårdad, men ibland är han väldigt opolerad också. Och då är ändå Oskar Kylinblom ganska så rutinerad nu. Han är inte 20 år längre, utan är 32 år. Och... Ja, det är klart man måste tävla också, men här är det bra prispengar samtidigt. Och... Ja. Och då det verkligen visar tydligt och Oskar Kylinblom svarar, så kommer inte den komma 1, 2 eller 3, tror jag. Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Nej, men vi utgår ju från att Dana Ek också vinner det här loppet. Alltså att den kan vinna från alla positioner. Om det inte liksom skulle strula allt för mycket. Men hästen är ju klart bästa kapaciteten. Och nu kör ju Dana Ek väldigt vårdat också. Gott kör då. Tidigare liksom så körde han ju bara.
oavsett svar invändigt. Nu har han liksom kunnat ta upp och lägga sig lugnt utvändigt också. Och ta en lugn resa där. Och han har blivit en mycket mer polerad kusk, om man säger så. Mm. Men spik på Dana Ek, vi tvekar inte där, Stefan. Nej, vi gör inte det. Och ska man lyfta någon som är där bakom och kommer bli betrodd igen då, det är ju Mia Morebross som har gått bra flera gånger på rad, och nu var den ju trea senast i bakom Celias och Duchess Sun, och den kan avsluta bra, men det är ju ett tråkigt läge. Harpy Tumi har ju varit riktigt bra också. Hon var riktigt bra från utvändigt ledare sist, men dåligt spår. Också dåligt spår att få. Nej, men det känns som att det blir svårt att fälla Dana Ek här. Det är i alla fall våran teori. Men intressant i alla fall med Mia Morebros, som går väl ner lite i klass också. Hon har ändå varit bakom Celia, Cesperia Fonto och Duchess Sun på slutet. Ja, det har hon varit. Och vinner ju när som helst. Det får man ju inte. Hon har ju förtjänat en seger, det kan man säga. Hon har en riktigt, riktigt fin rad utan att få vinna, och tjänat riktigt bra med pengar här i med diamantstor loppen hon har varit ute. Värd att nämna också i spetssidan är ju nummer ett, Be My Baby. Mm. Den är ju bra när den fungerar, men den har haft sina problem. Hon har inte gjort så många starter i karriären heller, endast 17 starter. Man har ju vunnit 7 av dessa. Ja. Så det är inte helt omöjligt att Kevin håller upp ledningen, och då släpper väl han antagligen till Gotcha då. I så fall, tror jag. Ja, det tror jag nog att han gör. Det tror jag. Fina pengar bakom också. Mm. Det var ju dagens dubbel 1 också. Då går vi vidare till dagens dubbel 2 här. V75-7 och den sportsliga höjdpunkten med årets stora sprinterlopp. Det är 500 000 i första pris till vinnaren. Och det här loppet har ju vunnits av många fina hästar genom åren. Förra året var det ju Sam Motör som hedrade Gassade Gato då, den fina Tom Holpenstad-hästens minneslopp. Mm. Här blir, som det ser ut just nu, Ben-Gurion Jett favorit på ett bättre utgångsläge då än Hail Mary, men vi säger chas. Ja, här förstår jag inte riktigt. Här är vi tillbaka i gamla Gocciadoro-tankar tydligen, för de tidiga spelarna som tar till sig den här hästen. Den var visserligen med i Elitloppet och felade till slut där. Vet inte om den hade räckt till en finalplats för Ben-Gurion Jett, men den får ju ingen ledning i det här loppet som jag läser, och då tycker jag att den inte är, det finns hästar som jag känner det bättre än Ben-Gurion Jett i alla fall. Mm. Hail Mary då dissade vi senast, men den fick en bra resa då och avgjorde väldigt enkelt. Ja, och såg ju också väldigt, väldigt fin ut, får vi inte glömma. Och här Hail Mary som har blivit uttagen till VM-loppet som svensk representant. Och sen ska vi också säga att det här är väl en direktkvalificering till Hugo Åberg, så är det inte så va? Att vinnaren får en plats dit. Och där är man ju sugna på att vara med. Även om man vann förra året så kanske han får en plats ändå ju, oavsett hur det går. Ja. Spetsstriden är intressant. Det är flera startsnabba hästar. Det var nästan lite synd att Clickbait och Night Brother fick bakspår här, för de är ju väldigt startsnabba också. Mm. Men vi har alltså Decision Maker och Floris Baldwin sida vid sida från start. Ja. Är det väl fördel Decision Maker när de startar bredvid varandra? Det hade varit annorlunda om Floris Baldwin hade kommit lite längre ut i banan. Ja, det hade det varit. Sen ska vi också, vi kan lite att innespåret på Årjäng är ju inte, det är ju inte det bästa som man kan ha, eller bästa banan att ha innespåret på 1640, men det är väl helt okej. Okay. Det är inte katastrof heller, men Decision Maker kommer göra allt för att svara upp ledningen här mot Floris Baldwin, och Floris Baldwin är säkerligen också ganska nöjd med att krypa ner i rygg. Det skiljer en hel del på procenten som man ser det.
Och den här kommer ju inte gå på åringstravet i åringstora sprinterlopp, men Melanderhäst kommer inte släppa ledningen. Inte heller när starkkamraten Clickbait mycket väl kan sitta i rygg på ledaren då också. Ja, ja, men det är väl, ja precis, och det är ju det som är Clickbaits taktik i det här loppet, att rygga stallkamraten Decision Maker och få ryggledaren. Men vi tror att Decision Maker sitter i ledningen, och då är ju den hästen att slå på över 1640 meter i den här klassen. Mm. Noterbart är att Missing Tuma är med i loppet också. Den är lite uppenmäld kanske. Ja, det vet vi. Det kan vara. Nej. Men nej, det är bra om man spänner bågen. Men det är som sagt, det är ju fina, fina pengar bakom. Det räcker med att några galopperar bort sig och så. Så det är fan, ja, det är 8 priser, det är det ju. 15 000 i åttonde priser, det är ju rätt, ja, bra. Ja, det är bra. Mm. Men vi läser loppet som så att Decision Maker sitter i ledningen. Ben Gurion Jett har väl gärna dödens då. Det kan bli lite vanskligt vart Hail Mary hamnar, men han kan ju öppna så bra att Örjan borde droppa ner. För det känns ju som att det är många hästar invändigt här i 2, 3, 4 och 6 och även 7 som vill sitta invändigt. Och även Clickbait vill sitta invändigt. Så det bör inte, behöver inte vara, trots utgångsläget, så tufft att ta sig ner i ett andra spår tidigt. Nej, jag tror faktiskt att Hail Mary som, ja, men som sem sitter i tredje utvändigt, men kan till och med komma ner och hamna i rygg på Ben Gurion Jett. Ja, med tanke på att det är så många hästar som är chanslösa och sitter i andra spår, så lär det inte vara. Det lär vara fem, liksom sju hästar på innerspår och tre andra spår i känslan efter 500 meter. Och en annan teori är ju att om det blir så att Örjan hamnar lite på vingel, jag tror inte att han är rädds för att sitta utvändigt om Decision Maker heller, med tanke på att Hail Mary har både sett fin ut och även känns fin i jobb enligt Redén här, så har han ju, verkar han ju vara i absolut toppslag, och då beror det lite på vad Gocciadori gör också, men jag tror han kan nöja sig med andra utvändigt på Hail Mary också om Örjan kör fram. Vi noterar dock en intressant grej, och det är ju, jag har inte hittat något svar, och jag vet att det är flera som har letat efter svaret här, men varför Hail Mary är anmäld på en vanlig vagn när den har gått i bike så gott som jämnt här. Så att det får vi väl kolla upp och vad det gör för någonting. Men om det är bara en felanmälning. Men än så länge så har i alla fall inte jag hittat något om varför. Värt att kolla upp, för vanlig vagn, ja, det hade han ju aldrig gått i före den. Det var 3 år sedan nästan till jag gick med. Med vanlig vagn. Ja. Ja, vi får se vad de hittar på under lördagen. De har ju några timmar på sig där att ändra. Ja, om det skulle vara så. Men vi nöjer oss då i den sista avdelningen med 2 stycken hästar. Nummer 1 Decision Maker och nummer 8 Hail Mary. Ett system som är på totalt 3200 rader då. Kostar 1600 kronor att lämna in. Mm. Och vi kommer ju att sälja den här kupongen som andelar också på Via Sött och Salt i Kungälv, där ni kommer kunna få ta del av dina andelar, Stefan, också, men även mina. Du har ju varit stekigt här inledningsvis. Ja, men haft några bra omgångar här nu på rad. Man får ju hoppas att formen håller i sig, men det där vet vi ju. Mm-hmm. Det kan lika gärna halka neråt, precis som att det kan smälla till också. Vi hoppas att det smäller till, men det är ju det blir ju dina och mina sena tankar, om man säger så, på våra andelsspel som vi gör där. Och det här systemet är ju det som vi utgår från, som vi spelar in här i det här programmet. Och idag är det ju torsdag när vi spelar in, så det här kan man ju säga då lite mitt i veckan tankarna. Mycket kan ändras i alla fall. Vi hoppas på bra väder förstås. Vi hoppas på en snabb segertid i ordning stora sprinterlopp. Och ja, tips fram till dess. Det är ju V64, det är Lundstra V65, det är V75 som sagt, och GS75. Alla tipsen kan ni ju fortsatt ta del av helt gratis då på rekatochklart.com. Och så återkommer vi nästa vecka. Då är det storchampionatshelg från Axevalla med V75 från Skaraslätta att se fram emot. Och då brukar det vara bra lopp.
Ja, då är det ju kanontävlingar som sagt. Storchampionatet är ju superintressant att följa. Mm, uttagningar på fredagskvällen där alltså. Men tack så mycket för den här veckan, Stefan. Ja, men tack själv, Kristoffer. Och ha det så fint på Åringstravet i helgen. Det ska jag ha. Och ni där hemma som har tittat på det här, tack för visat intresse. På återhörande igen då nästa vecka. Då är det Axevalla som gäller.